Börsen har rasat kraftigt på väldigt kort tid och kanske är du i ett läge där pensionen närmar sig. I så fall så kan det förstås kännas stressande. Om du inte redan gjort det så kan det vara läge att minska andelen aktier i sparandet om pensionen börjar komma närmare. Men så är det faktiskt alltid och inte bara när börsen är på väg neråt. Först och främst så gäller det att fundera över hur och när du behöver pengarna. För även som pensionär så är du faktiskt fortfarande en långsiktig sparare. Allt kapital ska inte användas den dag du fyller 65 utan pengarna kommer betalas ut löpande under många år framöver. 5 år, 10 år eller kanske till och med 20 år. Som pensionär är du alltså också fortfarande en långsiktig sparare. Allt kapital ska därför inte stå på ett sparkonto eller i räntefonder. Det finns några saker som är viktiga att börja fundera på när det gäller pensionen. Först och främst så handlar det förstås om hur lång tid det är kvar tills du faktiskt går i pension. Ju längre tid det är kvar, desto mer kapital kan du ha placerat på börsen. Det handlar om hur lång tid du ska ta ut pengarna under. Handlar det om 5 år, om 10 år eller om 20 år? Ett vanligt misstag som många gör är att ta ut väldigt mycket pengar under en kort tid på 5 år och sen få en väldigt låg pension under resten av livet. Här gäller det att ha en plan. Sist men inte minst så måste du också fundera på hur beroende du är av ditt pensionskapital. Om du inte tål att det förlorar mer i värde, då ska en mindre andel också stå på börsen. När det gäller pensionen så finns det ganska många faktorer att ha koll på. Har du inte redan gjort det så kan det vara en bra idé att boka ett möte med din bank och få hjälp att lägga upp en strategi för dina uttag den dag det är dags att börja plocka ut pengarna. Jag skulle faktiskt vilja säga att om det finns en period i livet när behovet av rådgivning är extra stort så är det just i samband med pensionen. Är du kund hos oss på Danske Bank så kan du boka ett möte med din rådgivare eller gå in på danskebank.se och boka ett e-möte så hjälper vi dig.